Hejsan allihopa, jag gjorde nyss en 5 minuters lång video tror jag. 6 minuter lång video. Och allting blev utan ljud, för jag hade typ tryckt på någon inställning som gjorde att jag hade ingen ljud på videogrismåsen. Så i alla fall har jag fått allting från början. Jag vill bara säga att jag är tillbaka. Jag kommer att fortsätta blogga som jag gjorde förut. Och jag vet att jag har sagt det förut och att det har blivit sämre. Men nu vet jag att jag kommer göra det. För jag har mycket mer tid och jag har mycket mer liksom, plats. Och liksom mer så här, inspiration till att göra det helt enkelt. Jag har varit sjuk för det första. Så det har varit en anledning till att jag inte har gjort video med Lego. Jag är så trött just nu så jag bjuder på den där. Jag har varit sjuk och det går inte över. Och jag tror att det beror på det här lilla busfröt. För jag har... Hon sov och jag väckte henne och det var inget kul. Och du säger hej till kameran. Hej kameran. Hon fäller päls och jag tror jag har... Jag vet inte, men det kan vara så att jag är... allergisk. Och jag säger inte det för att liksom alla är sjuka och så håller det kvar sig och det blir så när man är sjuk. Jag vet, men det har blivit liksom, det har blivit lite mer så här, kan det vara pälsen? Min mamma är allergisk, så det kan lika gärna ha varit liksom, eller det är väldigt troligt att om jag är allergisk så är det på grund av henne. Min mamma. För att hon är allergisk. Då då. Så i alla fall. Jag kommer sälja Nova, by the way. Bara ifall ni inte förstod det. Min mamma är allergisk mot pälsdjur. Och Nova fäller päls. Tira fäller inte päls. Det är därför vi kan ha henne. Så Nova fäller päls. Hon kommer säljas. Om ungefär 1,5 vecka. Så är hon klar att sälja. Så jag har ingen liksom köpare på G just nu. Men jag... en annons på blocket idag. Så gå in och kolla och typ såhär gilla. Och typ såhär hjälp till min favorit. Man kan inte göra så på blocket. Nej. Utan vi får se om någon seriös hör av sig. Det är inte såhär först till kvarn. Utan det är noga utvalda personer. Som, eller person. Som jag kommer välja ut. Ja. I alla fall, mer. Min mamma är inte hemma just nu. Hon är i Estland, hon har varit borta i ungefär 2 veckor. Och det är liksom lite på gränsen till att jag saknar henne lite grann. Tira saknar henne mer än mig. Tira är lite deprimerad. Men, det är lite att jag saknar henne faktiskt. Det är skönt att ha henne här och liksom veta att hon är här och att hon fixar lite saker, ni vet. För att det är en 4 rummare vi har. 4 rumslägenhet. Och jag bor själv i den just nu. Och det är så här mycket att ta hand om. Så, ja. Så jag har inte gjort så mycket. Jag har gått i skolan. De gånger jag kunnat. För jag har legat hemma med feber också. Jag har gått i skolan. Och sen har jag varit hemma och typ så här bara sovit. Och typ så här tagit det lugnt. Och mått lite dåligt och sådär. Och sen har jag... typ såhär mått bra och sen har jag fått feber igen och lalala. Så har jag umgåtts lite med vänner och som jag inte kommer se på typ hela juli. Hallå. Alva är i Umeå just nu. Om jag är avundsjuk. Så ja. Det är vad som händer just nu. Just nu är mormor här och så det är ganska skönt. Och Alma flyttade idag. 22 flyttade Alma. Så det har ju varit mycket med så också. Man får hjälpa till och lite lådor och sådär. Vad mer är det? Jag tror inte det är så mycket mer. Men det är liksom mycket lite som händer. Nästan lite hela tiden. Så jag känner att jag inte får liksom catch my breath. Och få min energi och inspiration till att göra fina videos. Och roliga inlägg och sådär. Oh snap! Ha! Som mina inlägg brukar vara ibland, tycker jag. Och jag vill inte skriva liksom, jag är sjuk. Jag vill inte göra någonting. Jag vill sova. Alltså det är inte kul att läsa om. Så, och min dator har virus också. Så det har varit svårt att lägga upp bilder och sådär för att min dator har virus. Mitra.
I need you. Vi behöver Mitra, vi behöver Mitra. Och liksom omformatera hela skiten. Men nu är det sommarlov. Imorgon är det sista dagen på skolan. Tills jag går samma skola. Tills augusti typ. Så det känns woohoo. Och sen är det midsommar. Och jag tror inte jag ska göra något svenskt, utan jag tror jag ska fira min import, höll jag på att säga. Jag tror vi ska fira lilla Aisha. Eller jag vet att de ska fira Aisha, men jag vet inte om jag ska gå dit. Men jag tror jag ska gå dit. Och ja. Så det är det. Det är den lilla uppdateringen jag ville bara boosta er upp med. Och jag liksom woo! Och jag liksom så här, woo! Och jag liksom så här, ja. Absolut, jag kommer chitchatta med er, va? Kommer vara lite mer videos, kommer vara ett sånginlägg som jag vet om. Och jag tror det kommer vara Mamadou med Pixie låt. Väldigt gammal och skön låt. Nu börjar jag. Okej, okay, jag tror jag ska. Jag tror jag skulle nysa. Men okej. Okay. Så är det med det. I'm back helt enkelt. Ha det nu.